grabbarna inte har så mycket här. Men här. Lilla Anna, inte så mycket där, men så. Ja, nu ska du väl inte fråga mig. Det var bra, Ivar. Give me six. Tålamod. Esperanza, ja. Ja, vi har varit nere vid ån, Ivar och jag. Vilka bjässar de har. Det är så spännande. Tycker du? Tycker, om du fjäskar mig, varför de smakar, det lovar du, Ivar. Det kan vara lite jävligt att få upp en, men jag kan försöka. Ja, jag får ha tålamod och sätta draua bra stund, så går det alltid. Ja, ja, det gör ingenting om det tar en stund. Det är gott att bara sätta så. Jag kan försöka på det. Nej. Alla gillar det inte. En del tycker såsen är godast. Anna, det var roligt att se när den hoppar. Tänk färre, fick tjänstefolket äta lax jämt. Nu har nästan lax blivit lyx. Ja. Lax? Ja, det har blivit dyrare. Milda makt, vilka bilder jag fick i min lilla hjärna. Ja, men det är jätte, nu fick vi inte se den stora laxen som jag lövar. Han kanske är i andra änden på honom. Kom, titta på den. Den är fruktansvärt stor, den måste du se. Kom. Leker han nu? Leker? Nej fan, den är fullvuxen. Mer vin kanske? Ja, nej tack, det är jättebra. Så det är bra, ja. Du, kan man bada i ån? Bada i... Ja, det går ju. Då går vi ner och badar. Nej, jag tror inte jag vill det. Men jag kan följa med dig och titta. Jag har suttit till dig. Så att du inte drunknar. Blubb. Det är klart att du ska bada. Har ju ingen baddräkt. Kan väl bada nätt. Nej, jag tror det. Nej, men vänta. Du kan låna min baddräkt. Ja, tack. Men... Så badar jag nätt. Ja, kanske. Det kanske skulle vara gott med lite dopp. Ja. Jag är gryta, eller vad säger jag? Du, vänta här, ska du få se. Ja, då. Oh, yeah. Ja. Är det allt? Går vi om nu så ses vi här om en minut. Nu blir det till att tejpa. Det var en rackans liten gubbe, så jag var stark i den. Och jag la fällebind på här på ängen, och hade han kunde och färdig, då slet han sig den normen. Och inte vet jag vad Ivar är. Ja, hur ska jag kunna hålla reda på han? Han kan ju inte hålla reda på sig själv vad han blir av. Vad ska det bli av honom? Och var har han blivit av? Hej, Anna heter jag. Ja, och jag är Ivars mor. Ja, mor och mor förresten. En har väl fått vara som en far för han med. Fast farmor, det blir han väl aldrig. Ja, och aldrig ska man ju inte säga, för det vet man ju inte. Men man får väl gå här och vänta. Och det är inte så lätt i min ålder när man har svårt för att gå. Nej, men Jesus. Detta måste vara en av hyresgästerna, förstår jag. Jesus. Ja, det verkar min sann som om min lille Iva har flyttat hit han med. Det är väl den kvinnliga fägringen som lockar. Är hon intresserad av han? Nej, hon behöver inte svara. Han är ju ingen skönhet precis. Lika ful som farsin. Ja, jag begriper inte varför jag skulle gifta mig med honom. Men det var väl pengarna förstås. Och nu är det slut. Och vad har han kvar? Ömma fötter, det är tacken för allt slit.
Vi ska gå och bada. Nej du, jag har tvättat fötterna. Jag menar att jag och Josefin ska gå och bada. Vilken Josefin? Stens fru. Är Sten gift? Vet inte ni det som är granne och allt va? Sådär ja. Ja. Nu så kan vi bada. Ja. Jag lånar ut min baddräkt till Josefin faktiskt. För jag tycker det är skönt att bada naken. Titta själv, sicka fula märken man får efter bikini va? Tålamod. Nu får jag se hur baddräkten blir på dig. Åh oh, nej, vi får allt vänta till vi kommer dit i år. Vad är det barn? Men, halle godkingen va? Skick en liten rum. Får hon ingen mat? Mat? Vad gissen om jag har ju Ivar smak på spisen och stämmer vad ni? Men vad konstigt. Jaså? Ja men har ni inte träffats? Jo då. Men hon är ju lite förvirrad. Lite? Ja. Du, kom nu. Sist i en fegis. Åh oh, Jesus, jag som inte har badat sen gick en mysen 84. Det var så trevligt. Ja, det var det Ivar. Ja, det var synd inte vi fick se den stora laxen. Jag vet inte var han är. Han kanske är upp på land och vilar sig eller någonting. Ja, det låter sympatiskt Ivar. Jag tror jag får gå in och lägga mig och vila. Wet walk long. Hej på dig Ivar. Hej då Göte. Hej då. Hej då Sly Hjälte. Hej. Jädra trevlig människa den. Just det. Kan undra vad det är för affärer han och Sten ska göra. Kanske kunde lura ut om han är lite smarter. Sten? Sten? Ja, vad är det nu? Nej, jag har blivit lite kompis med Göte. Han har avslöjat era affärer för mig. Det var alla roligt för det. Ja, så nu vet jag alltid. Hallå. Så nu vet jag alltihop. Så det är lika bra du säger det med. Behöver jag inte om du redan vet allt, eller hur? Ja, men det kanske är saker som han vet som inte du vet att jag vet. Och nu när jag vet vad han vet så kan det vara bra att veta vad du vet. För sen vet jag vad bägge vet. Det kanske kan vara bra, vem vet. Jag går hem nu, ja. Vad är det som försiggår här egentligen? Detta är lantlivet. Det var det du var ute efter, din jävla stadsröta. Inte den tonen om jag får be. Vem tror du är egentligen? Vi behöver inte sådana som du här och dina sketpengar. Här sysslar vi med stora affärer. Så lika bra att du åker hem. Om ett par timmar behöver inte jag krusa sådana som du längre. Så det är lika bra att jag vänjer mig. Stick, begubbe! Det var droppen. Jag lovar aldrig mer att komma tillbaka. Ja, lita på det. Begubben. Du glömde din lilla barnsliga handväska. Så, iväg. Så ska de tas. Herregud. Har du varit och badat? Ja, jag och Josefin har varit och badat. Oh, det var kallt. Vad är Josefin nu? Nej, du, jag vet inte vad du tog åt henne. Först så ville hon inte bada överhuvudtaget, för hon tyckte det var för kallt. Och jag sa att jag ska i alla fall bada, så jag tog av mig och hoppade i. Hon stod där på kanten och tittade som om hon hade sett ett spöke. Och sen så sprang hon in till midjan och vägrade gå upp. Jag förstår precis. Jaså? Nej men herregud, du är alldeles iskall. Ja. Vet du vad jag tror, att gå och sätta på bastun va? Har ni bastu? Så härligt. Nej men, där kommer ju din stackare. Fryser du? Inte mer!